tonight so we can break apart the heat. If I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with it. Yo, guys, it's the Random Brothers with a new BO3 Brothers. Vet, men här är bara runt och försöker få kills. Tesla, det var det där så. Nej också. Det han försöker. Du, vet nej. Vad Tesla är för bil? Va? Några random är i partet. Ska jag bara, hör du inte Tesla? Hör du inte Tesla? Jag bara, va? Nej, den där Tempest. Varför får han inte det? Jag skyddar dig, Victor. Hallå, jag har inte ens boll. Du, han kastar in bollen. Nej. Den är uppe på taket. Ja. Du. Ja, fick honom. Jag fick honom. Hallå, det är bara att skjuta folk. Bollen är uppe på taket. Jaha. Nu, ja. Går den, nu åker den tillbaka. Nu är det bara att rubba. Och döda. Rubba. Vi måste hinna få in den. 245! Va? What? Eller? Där kommer jag. Men Victor. Fan, sprayar ni mig? Men vi jag som gjorde så. Ja. Vi vann. Ja, men jag fick ju i alla fall något med 2000. Aha, vi förlorade. Vi förlorade. Vi förlorade. Jag fick i alla fall 4 av dem. Ja, du fick inte så här mycket kills. Jag fick bara 34. Jag fick 8. Det är inte det bästa man kan få. Tjocksan, hejsan. Kolla, 100 killen fick typ 7000. Åh, 11000! Ja, jag vet. Men det är också, tror jag, fått. Jag ska bara... Knockdown! Hardpoint! Ja! Dating a man, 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 man. Nu, om jag inte får 3000 natt, då läftar jag direkt. Du, ja, jag ska kanske först börja lite... Ja, va? Ja, jag börjar lite locus här. Det här är fan skitkul, hardpoint. Jaha, okej, då har vi kommit. Du, någon slog ner dig. Victor, jag slog ner honom. Ja, jag märkte det. Bunkar du till honom själv? Ja, gjorde jag faktiskt. Hallå, kasta in bomber och granater. Nej, men... Nej, nu tar jag upp min HV på sättet. Nu orkar jag inte längre. Med Lotus. Han är inte Lotus. Den ska man inte köra med på den här banan när det är hardpoint. Men du gissar mycket jag fick på Fring. På Lotus. Med Lotus. Jag fick såhär 15. Lite såhär 6000 kanske. Ja, burnar jag sönder dem nu? Ja, det var jag som fick dem. Börjar den här sönder då? Nej! Bakom dig. Så. Ja. Det måste vara. Den är till kampen. Dalila limanto. Mange. Pensionsfrukt. Partinbjudan från Rasmus. Nej. Gissa vem Rasmus Elm är. Din kusin. Visste du det? Elme? Det var det jag tänkte på. Man behöver inte vara smart för att veta det. Det var det jag tänkte på. Smart. Är han smart eller är han... Nej! Helvete. Nej! Nu fungerar det dåligt. Nu vill jag inte vara med. Men nu ringer någon också. Ja. Ja, då. Ja.
Ja, jag vet, jag såg det. Det är därför jag inte har sagt till. Jaha, han dödade mig. Jag tänkte mig. Mm. Det är en lugn. Ja, han kom. Jaha. Jag hatar centrum igen. Åh, vad fint. Du är ju bra. Jag sitter ju och blir minus på det här. Men det är för att jag inte kör. Ska jag börja köra? Ja, men du är ju bra. Eller ingen bra. Du är bra, sa jag. Så är det att jag inte är bra? Du okej, okay, då ska vi få se här. Då börjar jag köra nu då. I fejan. Ja. Då börjar jag köra nu då. Abba. Ja. Den där roboten kommer igen. Från Raft och allting. Det är nice, eller hur? Jag märker det. Jag fick double kill. Alltså du, nej, det går inte när de har Raft och allting. Ja, jag vet. Jag vet inte, ser det. Ja, men jag sitter och får minus hela tiden. Där. Jag kan säga att du inte kan gå plus den här matchen i alla fall, men du ligger först. Jag ligger inte först. Du. Nej. Kolla själv. Nej. Eller? Va? Ja, nej. Hjälp till då. Jag blir ju... Det går inte, de har fan för mycket grejer. Ja, nu har jag inget, okej? Dra in den där och kommer ut på 100% då. Eller du då. Nej, jag fick inte. Nu ligger du inte först längre, men du är bara 50 ifrån. Ja, men kolla inte förbi. Är typ 300 ifrån? Ja, 100. Det var bara jag som försökte fixa det där. Nej, inte du. Alltså, men det är så snyggt. Du, tack för mig. Tänk på mig, va?